Hej, jag heter Lars Kolmar och skulle vilja önska god jul. Någon egen julmelodi har jag inte att komma med. Men Helga Hund kommer och petar på mig här och säger: kan vi inte få höra den här "Det är en hund utsprungen"? Eller i värsta fall "Stilla katt, heliga katt". Så vi får väl se vad det blir. God jul!